Välkomna till nyheter på lättsvenska. Här får ni chansen att träna er hörförståelse på nyheter upplästa med tydlig och långsam röst. Dessutom får ni se bilder som hjälper er att förstå nyheterna bättre. Glöm inte att sätta på undertexter på svenska eller på ert hemspråk. Vår första nyhet handlar om vad gillar barn i Sverige att göra? Och som ni kan se på bilden så får ni redan en liten ledtråd om vad det kan vara. Vad gillar barn i Sverige att göra? Det har experter tagit reda på. De har gjort en undersökning bland barn mellan 7 år upp till 14 år. Det är barn som är födda 2010 eller senare. Och de barnen kallas för generation alfa. Och det korta svaret på den här frågan, det är mobiltelefoner. Men här kommer lite mer information om vad de gillar att göra med sina telefoner, men även andra saker också. Många barn shoppar, alltså de handlar, köper saker, och de flesta har egna pengar att handla för. Många har mobiltelefoner och de använder appar för sociala medier varje dag. Många, framförallt pojkar, gillar att spela spel på datorn och de kallar sig för gamers. En gamer är en spelare, en dataspelare. Och när barn börjar använda mobiltelefoner slutar också tyvärr många barn att leka. Det visar undersökningen. De här barnen växer upp i en tid med internet och mobiltelefoner och det är viktigt för många. Och det gör att de ser, alltså att barnen ser saker som går att köpa tidigt. Alltså långt ner i åldrarna ser de på telefonerna, på internet, saker som går att köpa. Det säger experten Jessica Åkerström. Hon jobbar på företaget Ungdomsbarometern som gör den här undersökningen. Hon tror också att barn slutar leka tidigare när de använder mobilen och internet mycket. Idag slutar många barn att leka när de är ungefär 10 år. Undersökningen visar också att många barn gillar att pyssla. Att pyssla betyder ju att klippa, måla, rita, bygga. Allt det här är pyssla. Och de gillar också att ta hand om saker och hjälpa till. De drömmer därför om att jobba som veterinär till exempel, eller att vara en YouTuber, eller polis, eller trädgårdsmästare. Det är vanliga yrken som barnen drömmer om att ha när de blir äldre. Och en YouTuber är någon som gör filmer på sajten YouTube. Precis som jag gör filmer om svensk grammatik och svenska nyheter på lätt svenska. Vi går vidare. Andra nyheten handlar om att Riksbanken sänker räntan. Det här är en viktig nyhet som får konsekvenser för alla oss som bor i Sverige, indirekt eller direkt. Riksbanken sänker sin ränta. Det blev klart i tisdags. Riksbankens ränta sänks med 0,25% och den är nu 3,5%. Det betyder att vanliga lån på bankerna kan bli billigare. Riksbankens ränta styr hur
andra banker gör med sina räntor. Riksbanken säger också att de antagligen, det är ganska stor säkerhet, att de sänker räntan fler gånger i år. Många människor som har lån på banken blir glada över den här nyheten. De senaste åren har det blivit allt dyrare att låna pengar och räntan har höjts flera gånger. Och nu pratar jag utan manus. Jag vill förklara lite situationen i svensk ekonomi och också i stora delar av världen. Vi har i Sverige under några år nu, 2 år, haft en väldigt hög inflation. Inflation betyder att företagen sätter högre och högre priser på mat, på bensin, kläder, elektronik. Allt har blivit väldigt mycket dyrare. Men människor tjänar inte samma ökning som allt annat har ökat i pris. Så det har varit en hög och snabb inflation där allt har blivit dyrare. Riksbanken har då, för att kontrollera detta, höjt räntan så att det ska bli dyrare att låna pengar och att köpa saker, att investera. De vill trycka på bromsen, de vill bromsa ekonomin och börja om från början igen. Nu har inflationen kommit ner till en bra nivå och därför sänker Riksbanken sin ränta. Det blir nu billigare att låna pengar. Och många av människorna som har lånat pengar till sin bostad, de kan få en lägre ränta nu. Lite lägre. Men också tyvärr, om man sparar pengar på banken, då blir sparräntan lägre. Och det är inte bra för oss som sparar på banken. Nu går vi vidare till nästa nyhet. Förslag om att jobba mindre. Den som jobbar heltid idag jobbar oftast 40 timmar i veckan. Nu har partiet Socialdemokraterna ett förslag om att jobba mindre. De vill att tiden för arbete ska vara 35 timmar i veckan. Om vi jobbar mindre skulle det bli lättare att få livet att fungera. Många skulle må bättre och ha mer frihet. Det säger Annika Strandhäll och hon är politiker i Socialdemokraterna. Om arbetstiden blir kortare kan också fler få jobb, säger partiet. Om lika mycket arbete ska bli gjort behövs fler som delar på arbetet. Eftersom många i Sverige är utan jobb finns det många fler som skulle kunna jobba, säger Annika Strandhäll. Partiet, Socialdemokraterna, vill att arbetstiden ska vara 35 timmar i veckan om 10 år. Miljöpartiet vill också att folk ska jobba mindre. Vänsterpartiet och flera fackförbund pratar också om det. Vad tycker ni som lyssnar? Är det ett bra förslag att sänka arbetstiden 5 timmar varje vecka? Det blir en timme kortare arbetsdag. Finns det några fördelar, nackdelar? Sista nyheten handlar om en stor park med solceller. Och detta är en nyhet utanför Sverige. Ni ser på bilden, solceller är en ny teknologi som ger oss elektricitet och energi från solen. Solceller samlar energi från solen och gör el som är bra för klimatet. Det blir inga utsläpp av solenergi. Nu ska Australien bygga världens största park med solceller. Den parken ska bli
lika stor som 24 000 fotbollsplaner. Elen från parken kommer kunna ge el till 3 miljoner hus. Parken ska också ha en kabel som länkar ihop parken med landet Singapore. Australien ska sedan sälja en del av elen till Singapore. Många i Australien har egna solceller på sina hus. Men nästan hälften av elen i Australien kommer fortfarande från fabriker som eldar kol. El från kol ger stora utsläpp och är dåliga för miljön och det skadar klimatet på jorden. Och just nu är det ungefär 1/3 av elen i Australien som kommer från el som inte skadar klimatet. Det är inte klart när parken med solceller blir klar. Och just nu finns världens största park för solceller i landet Indien. Tack så mycket mina damer och herrar. Det var allt för dagens nyheter. Vi ses i nästa sändning. Ciao!